skapa tid. Och det är synd om de som inte fyller kvoten. Och har man en gång kommit hit blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Makten i sin hand.
längre vill förstå, utan föraktar alla de som ger dem.